En direkt frispark i alla fall. Det är Schwarz eller Mild. Det kommer bli Schwarz då med största säkerhet förbi muren och över den samma kanske. Springer över bollen. Mild istället en variant. Till Brolin istället. Mot Brolin skjuter. I mål! Ja, men vilken variant! Det är lysande! Det är alldeles lysande! Och Sverige är 1-0! Thomas Brolin på en variant! 1-0 till Sverige! Roland Nilsson lyfter in där. Kenneth Andersson finns och går på bollen också. Och vilken mål! Belodedic mot Ravelli. Här springer han fram mot bollen och skjuter där. Och Ravelli är där! Sverige är i VM-semifinal! Och då ska han skruva den mot straffpunkten till kanske. Kan vi tro, han tar snäv ansats i alla fall. Springer fram mot bollen, viktigt nu. Träffar den med vänster, men skruvar sig mot bort redan straffpunkten. Jakobsson nickar vidare bollen. Slås in i mitten från Albeck. Det är en liten kalabalik i mitten. Där är Mellberg. Där är Ljungberg. Så faller Ljungberg. Och Martin Buffon ut och bollen går mot bollen. I mål! I mål! Klackar ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic. Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte möjligt! Det är inte sant, Ralf! Jag tror inte att det är sant! Lugna ner dig lite. Tack, det är underbart. Jag var orolig för att de skulle göra högspark på Ljung, men försökte en brassespark här. Han klackar in den med höger. Den dalar in precis i krysset. Jag tror det kan han vara, men det är i alla fall italienare som står på mållinjen. Dalar in precis i krysset. Härligt, härligt, Zlatan Ibrahimovic. Mycket, mycket bra. Nu får vi se till att vi kör med fyrbackslinje igen, va? Eller vad tycker du? Det är inte möjligt, Ralf. Jo, det är möjligt. Det är inte sant. Han klackar i bollen. Det, står, det, inte det är inte möjligt. Han gör ett mål som inte finns. Det finns inte, det går inte. Hela svenska bänken nu, Söderberg och Lagerbäck och allt vad de heter, ja, står vid sidlinjen och säger att vi måste ner på en fyrbackslinje nu. Ja, de står ner till sig här. Och det är inte sant, Ralf. Han, jo, men det är otroligt det är, vilket mål. Det, man måste vara, man är snabb i tanken när han gör den spontana biten och det är en klack mot det. Jätteskönt. Sverige är fatt. 5 minuter kvar, 1-1. Italien lyfter fram bollen mot Vieri som går upp och nickar fram bollen. Isaksson ut i skjutbollen.